Tack så mycket. Nu ska vi rast ta oss till en annan del av sportvärlden, för de ska inte spela Champions League, men fotbollen betyder minst lika mycket, eller kanske till och med mer, för de som för proffsen i Djurgården. Precis, efter ett 5 månader långt uppehåll på grund av corona så får lirarna i Grunden Boys äntligen träna tillsammans igen. Vi säger välkomna hit till Tor och till Jakob. Tack. Och hur känns det nu då att äntligen få börja träna tillsammans igen? Ja. På vilket sätt då? Berätta, Jakob. Att man får träffa andra spelare. Är det det stora? Hur mycket har du saknat lagkamraterna under de här 5 månaderna du inte fått träna? Väldigt bra. Mm. Hur har det varit då den här tiden för dig? Det känns jobbigt och inte få spela och inte få träna. Och nu äntligen är ni igång igen. Tor, kan du berätta lite grann om Grunden Boys? Vad är det för förening? Grunden Boys är en idrottsklubb för tjejer och killar med intellektuell funktionsnedsättning. Vi har 500 medlemmar och har säte i Göteborg. Vi har spelare då från 7 år och upp. Den äldste fyller faktiskt 60 år. Den äldste aktiva alltså. Han fyller 60 år i september. Det är inte dåligt. Han var med från start. Han var en av de 5 första spelarna. Tony heter han. Vårt motto är att vi tar emot alla som vill vara med helt enkelt. Oavsett nivå på idrottskunnandet, oavsett nivå på funktionsnedsättningen. Annars är vi en helt vanlig idrottsklubb, men vi skiljer oss på det viset att vi puttar inte ut någon, utan vi gör en träningstrupp till och så får alla vara med. Och det är väl det som gör Grunden Boys så viktigt och stort för Jakob och company, att det är så mycket mer än fotboll och innebandy för den delen som vi också har i klubben. Mm. Ja, hur mycket betyder det? Jag kan ju inte sitta och säga så, men jag kan säga jättemycket kan jag säga för vissa. Och jag var förvånad i sommaren när vi hade uppehållet och så, att det hör av sig spelare som jag inte tror ska höra av sig och sakna Grunden Boys på det viset. Jakob och company och några, det vet jag. Men, och då känner man ju att det är ännu viktigare så att säga. Man ser ju betydelsen av det. Så att jag skulle vilja säga att det är det viktigaste benet i många av de här tjejerna och killarnas liv helt enkelt. Så att det är oerhört, ja, det betyder mycket med Grunden Boys. Håller du med, Jakob? Vad betyder Grunden Boys för dig? Att det är som Tor sa. Men alltså, det är ju så att många är riskgrupp, så det har varit 5 månader påtvingat ofrivilligt då, träningsuppehåll på grund av corona. Du är målvakt. Hur har du hållit igång under de 5 månaderna? Gått mycket, cyklat mycket. Så fysiken är ingen fel på, men själva målvaktsarbetet då, är svårt att träna på egen hand? Nej, jag har fått hjälp av många av mina kompisar. Ja, så du har hållit igång ändå. Ja, det är gott att höra. Tor, när ni var tvungna att göra det här ofrivilliga uppehållet, hur togs det emot? Var det svårt att förklara vad det var som hände? Corona överlag när det kom till oss där i mars månad, så det är svårt att förstå. Så det är ju inte konkret för 5 öre. Man kan inte ta på det, man ser inte det. Och har man den här funktionsnedsättningen så är det ju ännu svårare när det inte är konkret givetvis. Så att många var ju, ja, rent ut sagt arga på Grunden Boys att vi tog det här beslutet. Men och ledsna givetvis. De vill ju spela, de spelar matcher. Vi hade ju Gothia Cup framför oss, Kim Kjellson Trophy där och massa annat kul, fotbollsskola för knattar och allt detta. Men ju längre tiden har gått här, så i och med att det har varit i tv, man ser kanske har någon släkting som är lite sjuk eller någon som blir arbetslös. Alltså man ser att hela världen drabbas. Så att de flesta förstår det ju nu givetvis ännu bättre. Men i början var det svårt. Det var svårt för alla, tror jag. Att vi fattar inte riktigt vad som hände. Men än värre för våra lirare kanske. Men rent ekonomiskt då? Hur har ni klarat er under uppehållet? Ja, vi sitter faktiskt, vi är tacksamma och ödmjuka för att vi har så bra stöd i Göteborgs stad och våra sponsorer helt enkelt, samarbetspartners. Utan dem så hade vi ju inte överlevt givetvis. Så att där har vi fått fortsatt bra stöd, så att vi lider inte som andra klubbar. Vi är ju inte beroende av tv-intäkter eller biljettförsäljning och så vidare som andra klubbar. Utan vi har stöd av näringsliv och vår stad där hemma helt enkelt, så vi har klarat oss. Men i framtid vet man ju inte, det beror på hur ekonomiska läget blir och så. Och nu är ju träningarna igång igen, äntligen. Yes. Till slut. Hur var det att se alla liksom samlas och sätta igång? Ja, men det var underbart att träffa dem förra veckan här. Alltså, man verkligen ser ju längtan, och jag är livrädd för det här, entusiasmen och glädjen att berätta om man fiskar man har fått i sommar eller äntligen här. Det är ju det här kramandet vi var rädda för, men det,
Lustigt nog, det vi sa då, hur har de förstått det? Jo, men många var ju stod på 2 meter och gjorde så här, hej. Ja, men det är bra. Alltså man har lärt sig. Ja. Så att, nej, jag tycker det funkar bra. Sen kör vi enligt allt regelverk, så vi försöker att kämpa på med det. Men glädjen var ju inte att ta miste på, det kan jag lugnt säga. Jakob, kan du beskriva hur det var att få träffa alla kompisarna igen på den första träningen nu efter uppehållet? Oj, vad svårt. Var det skoj? Ja. Det var det i alla fall. Det var det riktigt långt. Vad hoppas du på i hösten? Att vi kan spela matcher, kupper och sånt. Såklart, absolut. Mm. Och hålla nollan också. Ja. Som alla boys målvakter. Ja, påstår ju det. Jakob och Tor, tusen tack för att ni kom. Och vad härligt att ni egentligen kan träna tillsammans. Ja. Men håller avstånd förstås. Ah, såklart. Stort tack för att ni kom till Nyhetsmorgon och lycka till nu. Tack.